vara med? Men det är roligt. Alltid kul att få representera Sverige och vara med på samlingar. En liten ny grupp och sådär, så att det, ja, men det är kul. Hur tycker du att kvaliteten varit på de här två träningarna? Kvaliteten är bra. Det är många bra spelare som är med här. Sen så träningspassen har väl varit lite mer taktiska. Och sätta spelsättet och spelsystemet. I och med att vi har så få dagar på oss här, så att det var bra träningar. Du blev inkallad ganska sent. Hade du någon semester eller annat planerat? Jag kommer inte ledigt med HIF just nu. Nej, jag hade inget bokat, så att det var inga problem att ansluta. Hur känns det att bo på hotell när det är ett stänkast hemifrån? Det är ju som att vara hemma egentligen, så att ja, men det är skönt att inte behöva åka så långt i och med att det blir så tajt, så att ja, det känns bra. Är det extra speciellt att ni är i Helsingborg, att den första matchen spelas här på Olympia? Nej, speciellt är väl det som det inte är i så fall, i och med att man känner sig trygg och hemma här, så att ja, men det känns bra att vara här. Det är en grym matta som alla har lagt märke till, så att det är bra förutsättningar. Har du någon uppmaning till alla HIF-are och helsingborgare inför fredagens match? Nej, men det är väl bara till att hoppas att så många som möjligt kommer och kollar. Roligare desto mer folk här är. Så att, ska försöka till att bjuda upp på en bra fight.